Ja, men nu ska vi dra på lite, Stefan. Va? Vi har börjat lite lugnt och försiktigt här, tycker jag idag. Ja, ja. Jag får dra vi på. Ja, vi gör. Ja. Vi känner något som heter Kärleken syns. Och efter den så... Ja. Ska vi kalla till oss på mig, eller? Vi kan försöka. Ja, de två får göra det. Men varsågod, Kärleken syns och kalla till dig. Thank you.
Thank you.